igen framåt. Lappan tvänger tyger, kommer upp. Rätt uniformen, han får inte krypa upp. Men langar upp. Lägga till om han kan lyssna, slänga direkt i glappar i tygen så vill inte hänga det inne. Problemet här om det hänger sig inne till att du tappar inre vapen som vi vill ska trampa under till ner. Runt och låg i form. Arbetskall av. Följ tygkan stå, tog in långsidan. Vilka tyg är inne i pengar, vilka tyg är inne i pengar. Det låter ut. Yeah.